3, 2, 16. Trianglarna är likformiga. Beräkna x och y. Okej, om vi börjar med x då. X dividerat med 32,0. Är lika med 12,0. Dividerat med 19,0. Så har vi, multiplicerar vi 32,0 till båda led. 32,0. Så får vi, den här blir 1, så har vi x är lika med. Ska visa min miniräknare, tänkte jag. När vi räknar. Så har vi 12 multiplicerat med 32. Dividerat med 30. Så har vi 12, nej, förlåt. 12 multiplicerat med 32. Dividerat med 19 ska det vara. 20,2. Det är ungefär 20,2. Centimeter. Vi räknar y. Så har vi y. Dividerat med 24,0. Är lika med 12,0. Dividerat med 19,0. 24,0. Multiplicerar vi till båda led som vi har gjort i x. Har vi 24,0. Multiplicerar vi där. Så den här blir 1. Så har vi bara y. Sen miniräknare, jag behöver inte visa kanske. Kanske det är tråkigt. 12 multiplicerar med 24. Dividerat med 19. Så fick jag 15,2 ungefär. 15,2 centimeter.